dålig, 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 dålig. Levande, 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 levande. Kjol, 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 kjol. Läkare, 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 läkare. Gris, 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 gris. Säga, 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 säga. Springa, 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 springa. Lång, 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 lång. Hjälp, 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 hjälp. Ha, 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 ha. Dålig, dålig. Levande, levande. Kjol, kjol. Läkare, läkare. Gris, gris. Säga, säga. Springa, springa. Lång, lång. Hjälp, hjälp. Ha, ha. Fot, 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 fot. Schema, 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 schema. Fylla, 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 fylla. Minne, minne, minne,
Minne. Kyckling. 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 Middag. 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 Ny. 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 Bra. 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 Mjölk. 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 Beröm. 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 Fot. Fot. Schema. Schema. Fylla. Fylla. Minne. Minne. Kyckling. Kyckling. Middag. Middag. Ny. Ny. Bra. Bra. Mjölk. Mjölk. Beröm. Beröm. Måla. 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 Göra. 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 Hjälte. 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 Tallrik. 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 Billig. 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 Kost. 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 Skriva. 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 Mus. Mus.
Mus. Mus. Fånga. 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 Lim. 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 Måla. Måla. Göra. Göra. Hjälte. Hjälte. Tallrik. Tallrik. Billig. Billig. Kust. Kust. Skriva. Skriva. Mus. Mus. Fånga. Fånga. Lim. Lim. Sjuk. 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 Bära. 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 Farbror. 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 Par. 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 Äpple. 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 Seger. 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 Nacke. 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 Moster. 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 Farfar. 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 Skrika. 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 Sjuk. Sjuk. Bära. Bära. Farbror.
Farbror. Par. Par. Äpple. Äpple. Seger. Seger. Nacke. Nacke. Moster. Moster. Farfar. Farfar. Skrika. Skrika. Muskel. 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 Nu. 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 Studie. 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 Vilja. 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 Mynt. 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 Grå. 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 Ner. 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 Brun. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Prova. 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 Muskel. Muskel. Nu. Nu. Studie. Studie. Vilja. Vilja. Mynt. Mynt. Grå. Grå. Ner. Ner. Brun. Brun. Ha på sig. Ha på sig. Prova. Prova.
Innan. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Fattig. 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 Låg. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Äta. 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 Bakåt. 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 Leva. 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 Kanin. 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 Rök. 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 Innan. Innan. Stanna kvar. Stanna kvar. Fattig. Fattig. Låg. Låg. Koka upp. Koka upp. Äta. Äta. Bakåt. Bakåt. Leva. Leva. Kanin. Kanin. Rök. Rök. Molning. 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 Svag. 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 Mage. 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 Lyssna. Lyssna. Lyssna.
Lyssna. Kock. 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 Leende. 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 Komma. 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 Mode. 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 Av. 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 Blåsigt. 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 Molnig. Molnig. Svag. Svag. Mage. Mage. Lyssna. Lyssna. Kock. Kock. Leende. Leende. Komma. Komma. Mode. Mode. Av. Av. Blåsigt. Blåsigt. Mot. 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 Ansikte. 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 Lila. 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 Kärlek. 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 Katt. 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 Klar. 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 Färg. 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 Känna till. Känna till.
känna till, känna till, samla, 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 samla. Igen. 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 Mot. Mot. Ansikte. Ansikte. Lila. Lila. Kärlek. Kärlek. Katt. Katt. Klar. Klar. Färg. Färg. Känna till. Känna till. Samla. Samla. Igen. Igen. Plocka. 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 Byxor. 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 Dra. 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 Lärare. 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 Dotter. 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 Tillsammans. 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 Tacka. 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 Delfin. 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 Anlända. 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 Stol. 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 Plocka. Plocka. Byxor. Byxor. Dra.
dra lärare lärare dotter dotter tillsammans tillsammans tacka tacka delfin delfin anlända anlända stol stol bomba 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 förstå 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 skära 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 ensam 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 svart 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 orm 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 låna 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 sjuksköterska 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 fläsk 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 rädsla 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 bomba bomba förstå förstå skära skära ensam ensam svart svart orm orm låna låna sjuksköterska sjuksköterska fläsk fläsk rädsla rädsla
Punkt. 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 Hund. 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 Axel. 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 Mat. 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 Rösta. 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 Steg. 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 Mormor. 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 Dansa. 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 Dryck. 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 Studerande. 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 Punkt. Punkt. Hund. Hund. Axel. Axel. Mat. Mat. Rösta. Rösta. Steg. Steg. Mormor. Mormor. Dansa. Dansa. Dryck. Dryck. Studerande. Studerande. Dörr. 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 Gym. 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 Svår. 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 Anka. Anka. Anka.
Anka. Sväng. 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 Bakom. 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 Både. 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 Flytta. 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 Arm. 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 Följ. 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 Dörr. Dörr. Gym. Gym. Svår. Svår. Anka. Anka. Sväng. Sväng. Bakom. Bakom. Både. Både. Flytta. Flytta. Arm. Arm. Följ. Följ. Läsa. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Jobb. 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 Mor. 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 Vänta. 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 Sjunga. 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 Väder. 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 Smutsig. Smutsig.
Smutsig. Smutsig. Tå. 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 Fotboll. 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 Läsa. Läsa. Ha kvar. Ha kvar. Jobb. Jobb. Mor. Mor. Vänta. Vänta. Sjunga. Sjunga. Väder. Väder. Smutsig. Smutsig. Tå. Tå. Fotboll. Fotboll. Tror. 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 Fisk. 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 Tillbaka. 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 Runda. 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 Suddgummi. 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 Sätta. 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 Vegetabiliska. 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 Fabrik. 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 Flyga. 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 Resa. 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 Tror. Tror. Fisk. Fisk. Tillbaka.
Tillbaka. Runda. Runda. Suddgummi. Suddgummi. Sätta. Sätta. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Fabrik. Fabrik. Flyga. Flyga. Resa. Resa. Rena. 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 Skal. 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 Sax. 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 Mun. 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 Go. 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 Smörgås. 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 Get. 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 Peppar. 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 Anteckningsbok. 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 Långsam. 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 Rena. Rena. Skal. Skal. Sax. Sax. Mun. Mun. Go. Go. Smörgås. Smörgås. Get. Get. Peppar. Peppar. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Långsam. Långsam.
Hatt. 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 Barberar. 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 Botten. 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 Lära. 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 Älskling. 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 Besök. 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 Väska. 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 Kvinna. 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 Tryck. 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 Bröst. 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 Hatt. Hatt. Barberar. Barberar. Botten. Botten. Lära. Lära. Älskling. Älskling. Besök. Besök. Väska. Väska. Kvinna. Kvinna. Tryck. Tryck. Bröst. Bröst. Bröd. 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 Torr. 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 Blod. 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 Gammal. Gammal. Gammal.
Gammal. Blåsa. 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 Tärningar. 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 Resten. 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 Hål. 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 Tidigt. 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 Hemlighet. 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 Bröd. Bröd. Torr. Torr. Blod. Blod. Gammal. Gammal. Blåsa. Blåsa. Tärningar. Tärningar. Resten. Resten. Hål. Hål. Tidigt. Tidigt. Hemlighet. Hemlighet. Hög. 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 Stark. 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 Förmögenhet. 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 Måltid. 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 Lögn. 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 Gråta. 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 Skede. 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 Sköldpadda. Sköldpadda.
Sköldpadda. Sköldpadda. Knä. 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 Ung. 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 Hög. Hög. Stark. Stark. Förmögenhet. Förmögenhet. Måltid. Måltid. Lögn. Lögn. Gråta. Gråta. Skede. Skede. Sköldpadda. Sköldpadda. Knä. Knä. Ung. Ung. Små. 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 Prata. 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 Hata. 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 Bild. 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 Vakt. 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 Vatten. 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 Skjorta. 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 Dal. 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 Snabbt. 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 Ton. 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 Små. Små. Prata. Prata. Hata.
Hata. Bild. Bild. Vakt. Vakt. Vatten. Vatten. Skjorta. Skjorta. Dal. Dal. Snabbt. Snabbt. Ton. Ton. Galen. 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 Promenad. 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 Döda. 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 Potatis. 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 Ägg. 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 Får. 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 Avsluta. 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 Mycket. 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 Fråga. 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 Mänsklig. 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 Galen. Galen. Promenad. Promenad. Döda. Döda. Potatis. Potatis. Ägg. Ägg. Får. Får. Avsluta. Avsluta. Mycket. Mycket. Fråga. Fråga. Mänsklig. Mänsklig.
Simma. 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 Trädgård. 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 Behöver. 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 Slips. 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 Hoppa. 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 Hud. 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 Färsk. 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 Glädje. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Växa. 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 Simma. Simma. Trädgård. Trädgård. Behöver. Behöver. Slips. Slips. Hoppa. Hoppa. Hud. Hud. Färsk. Färsk. Glädje. Glädje. Njut av. Njut av. Växa. Växa. Stolthet. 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 Hacka. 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 Närvarande. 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 Sova. Sova. Sova.
Sova. Groda. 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 Familj. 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 Öra. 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 Borsta. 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 Förlåt. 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 Se. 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 Stolthet. Stolthet. Hacka. Hacka. Närvarande. Närvarande. Sova. Sova. Groda. Groda. Familj. Familj. Öra. Öra. Borsta. Borsta. Förlåt. Förlåt. Se. Se. Runt. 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 Jacka. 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 Hitta. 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 Inbjudan. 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 Grön. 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 Sälja. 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 Blomma. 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 Arg. Arg.
Arg. Arg. Ringa. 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 Sluta. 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 Runt. Runt. Jacka. Jacka. Hitta. Hitta. Inbjudan. Inbjudan. Grön. Grön. Sälja. Sälja. Blomma. Blomma. Arg. Arg. Ringa. Ringa. Sluta. Sluta. Socker. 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 Ledsen. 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 Bära. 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 Linjal. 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 Dröm. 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 Frukost. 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 Blå. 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 Kniv. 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 Jaga. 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 Fängelse. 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 Socker. Socker. Ledsen. Ledsen. Bära.
Bära. Linjal. Linjal. Dröm. Dröm. Frukost. Frukost. Blå. Blå. Kniv. Kniv. Jaga. Jaga. Fängelse. Fängelse. Törstig. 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 Nötkött. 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 Ursäkt. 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 Bok. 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 Dun. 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 Mygga. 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 Tand. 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 Räkna. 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 Godis. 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 Räv. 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 Törstig. Törstig. Nötkött. Nötkött. Ursäkt. Ursäkt. Bok. Bok. Dun. Dun. Mygga. Mygga. Tand. Tand. Räkna. Räkna. Godis. Godis. Räv. Räv.
Baseball. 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 Stövlar. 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 Tvätta. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Ful. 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 Kök. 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 Bra. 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 Kläder. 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 Fjäril. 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 Baseball. Baseball. Stövlar. Stövlar. Tvätta. Tvätta. Ring upp. Ring upp. Tycka om. Tycka om. Ful. Ful. Kök. Kök. Bra. Bra. Kläder. Kläder. Fjäril. Fjäril. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Armbåge. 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 Gul. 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 Näsa. Näsa. Näsa.
Näsa. Cykel. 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 B. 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 Ben. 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 Tandläkare. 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 Håll. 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 Vild. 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 Kolla på. Kolla på. Armbåge. Armbåge. Gul. Gul. Näsa. Näsa. Cykel. Cykel. B. B. Ben. Ben. Tandläkare. Tandläkare. Håll. Håll. Vild. Vild. Våt. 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 Ris. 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 Gryta. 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 Passera. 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 Köpa. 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 Ljuv. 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 Klassrum. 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 Efter. Efter.
Efter. Efter. Dö. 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 Elefant. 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 Våt. Våt. Ris. Ris. Gryta. Gryta. Passera. Passera. Köpa. Köpa. Ljuv. Ljuv. Klassrum. Klassrum. Efter. Efter. Dö. Dö. Elefant. Elefant. Falla. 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 Volleyboll. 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 Klocka. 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 Penna. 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 Kall. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Ge. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Skratt. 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 Söt. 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 Falla. Falla. Volleyboll. Volleyboll. Klocka.
Klocka. Penna. Penna. Kall. Kall. Lära sig. Lära sig. Ge. Ge. Gifta sig. Gifta sig. Skratt. Skratt. Söt. Söt. Golv. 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 Så. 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 Varm. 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 Hungrig. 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 Tå. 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 På. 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 Skog. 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 Kort. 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 Höger. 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 Häst. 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 Golv. Golv. Så. Så. Varm. Varm. Hungrig. Hungrig. Tå. Tå. På. På. Skog. Skog. Kort. Kort. Höger. Höger. Häst. Häst.
Brandman. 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 Öga. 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 Kontrollera. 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 Lejon. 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 Enorm. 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 Oroa. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Örn. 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 Examen. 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 Brorsan. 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 Brandman. Brandman. Öga. Öga. Kontrollera. Kontrollera. Lejon. Lejon. Enorm. Enorm. Oroa. Oroa. Använda sig av. Använda sig av. Örn. Örn. Examen. Examen. Brorsan. Brorsan. Bro. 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 Steka. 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 Sur. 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 Skrivbord. Skrivbord. Skrivbord.
Skrivbord. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Spela. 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 Snabb. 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 Vän. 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 Meddelande. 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 Byta. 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 Bro. Bro. Steka. Steka. Sur. Sur. Skrivbord. Skrivbord. Tvärs över. Tvärs över. Spela. Spela. Snabb. Snabb. Vän. Vän. Meddelande. Meddelande. Byta. Byta. Stå. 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 Dyr. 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 Strumpor. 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 Tjock. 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 Polis. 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 Hoppas. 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 Läsa. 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 Lätt. Lätt.
lätt, lätt, skicka, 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 skicka. Lektion. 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 Stå. Stå. Dyr. Dyr. Strumpor. Strumpor. Tjock. Tjock. Polis. Polis. Hoppas. Hoppas. Läsa. Läsa. Lätt. Lätt. Skicka. Skicka. Lektion. Lektion.